Vissa saker man absolut inte får göra. Till exempel det man absolut inte får göra, det är att man kan inte stoppa fötterna i det, eller hur? För då trillar i tårna av, eller hur? Så det ni absolut inte får göra. Det är absolut inte göra på det sättet. Det är absolut förbjudet. Va? Konstant. Ja, så det var till och med en gymnasielärare som hade blivit så imponerad.